Hej allihopa, nu är Dogge tillbaka, ni är vi, om ni undrar hur jag ser ut så här. Det är för att jag har precis tagit en dusch, asså, det var så skönt. Ja, men då tänkte jag mycket på idrotten, men det ska vi inte, det var inte det jag skulle prata om i den här videon. Vi glömmer det jag sa, jag vet inte varför jag sa det, vi kör på det jag skulle berätta om. Jag ska prata om, jag ska berätta om kreativt skrivande. Hur jag tyckte det gick i måndags, jag tyckte det gick bra. Det kan vara lite nervöst då. När man ska läsa upp sin text eller någon annan gör det för att bara känna att folk kommer skratta. Ja, men jag tyckte det var kul med kreativt skrivande. Ja, i måndags. Om du undrar varför jag pratar så konstigt, det är för att jag har mina blåsor. En blåsa här och en blåsa här nu. Och så snart i tandläkaren. Ja, det är torsdag för mig, men det är uppenbarligen fredag. Jag går till tandläkaren nu torsdag den 27 augusti. Den dagen är världen skulle gå under. Jag har varit så många gånger om att världen ska gå under. Jag går inte på det nu. Det är inte sant. Nej. Jag ska bara berätta att jag gillar att ha kreativt skrivande, att det är ju spännande. Ja, man får skriva om det man känner är roligt. Och det man känner sig trygg och vill skriva. Så är det. Så det var roligt. Så det kommer jag tillbaka på nu på måndag igen. Ser fram emot det. Det ska bli kul. Då har jag läraren Gunilla. Och hon är bra. Japp, en bra lärare. Ja. Och så jag har sådana Kina-böcker vi skriver. De är lite här. Jag kan lägga in dem i en bild till videon. Ja. Kinabok. Ja. Sådana här svart. Röda. De är röda vid kanterna. Och svarta i mitten. Ja. Ungefär. Det är rött på här sidan. Där man öppnar. Så här, vid kanten. På mitten. Eller det är svårt att förklara. Jag har inte bara förklarat. Men ni kan se bilden till videon. Ni kommer att fatta tror jag. Om ni ser bilden till videon. Så ser ni att ligger kanske en Kinabok till bilden till videon. Vill du se det? Jag kan säga att jag gillar kreativt skrivande. Det var kul. Ja. Då valde jag rätt. Mycket roligare än drama och det. Det var hemskt. Och sen och bättre än idrotten, verkligen. Ja. Ja, men jag kan säga att hoppas ni har testat på kreativt skrivande. Det håller jag på med nu. Ja, men om ett tag ska jag på praktik och då hinner jag inte. Då har jag inte tid. För då ska jag ut i fyra hela veckor. Ja, det är snart. Vecka 38. Nu är vecka 35. Ja, snart 36. Alltså, shit vad fort tiden går. Ja, men då får jag tacka för ni som tittar på videon. Gilla, kommentera, prenumerera, spring klockan, dela så missar ni alla nästa video. Snart blir info om hösten igen. Hej då!